Om man ska köra tillbaka på den där vita tangenterna så kommer man... Så när man har kommit upp till G där, då börjar man om uppifrån. Uppifrån så hoppar man över en ton och så ligger de bredvid varandra. Och så hoppar man över. Och så hoppar man över. Så blir det lite vackert. Det är väl därför. Annars kan man i princip spela hur som helst. Bara man övar. Det är gymnastik där.